Jag visste inte att klockan var så mycket. Filmar du? Nej. Jo. Jag bara... Felix har skrivit för mig, men jag har inte hört det. Det var inte så långt. Vill du tälta med mig och Anders någon gång? Nej. Nej, inte. Jag tog upp på min plats. Kliade. Sluta, det är roligt. Jag filmar dig, va? Så du vet det. Yes. Söt. Ja, jag spiller. Och då får han det vidare. Men ni ser fis. En minuts ren onödighet har jag fått film. Va? En minuts ren onödighet har jag filmat. Ja. Jaha, så det var hål? Va? Jag trodde det var ett hål där. Jaha. Det var det som jag hittade mig själv. Ja. Det var din tops. Men det var ju länge sedan. Det var förra veckan. Ja.